Sidan, om jag har blivit rätt informerad, jag vet inte, vi får se om det kommer någon här. Så ska vi ha Mr. Razzle Dazzle. Okej, all right. Kom igen, Tom! Jag skulle ha kört på den här platsen till killen från The Grymmaste Crew i Stockholm. Vet du vad det heter? Gangsta Crew. Gangsta Crew, Tom. Kom igen, en stor applåd för allihopa. Kom igen, Tom! Nu kör vi!
Jag vill ombedd om berätta en kort sak. Ah, vill man ha